Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Super Mario Galaxy. I förra avsnittet så tog vi vår första stjärna i Mario Splatter och i Deep Dark Galaxy. Där vi ska fortsätta i det här avsnittet precis som utlovat. För jag står vid mina ord. Och det gör Mario också när han flyger iväg i sin slingstar som han lovar inför varje elakt han ska göra. Duktig pojke Mario. I form av Bubble Blast Off. Okej. Så bara Team Rocket's blasting off again! Och det är de där som vi ska åka med. Och han skjuter som en galning. Loopy Louie flyger i luften som en galning. Så nu måste vi ta hand om den här snubben för tredje gången. Bara skjuta kokosnätter på sådär. Nej. Men vi måste ta oss upp på hans lilla kapsel här där han har isolerat sig. För han gillar inte... Han tycker inte om omvärlden, eller omvärlden tycker inte om honom. Också för andra gången. Men hallå, kom igen nu. Det gör det så svårt för mig ibland, Mario. Och nu behöver vi bara göra det en sista gång här för 3, it's the magic number i för de flesta Mario-bossar. Och han är besegrad och electrocuted. Ja, vad är det för något i den där... vad heter det? De visar typ en execution i, eller en avrättning i elektriska stolen. Och så säger han typ I'm någonting, blow me. Och det tycker jag är rätt så roligt. Och så bara okej, okay. Och så bara får man se hur han typ, ja, han dör ju självklart. Och så har vi lite så här Starbits-fest när vi bara dödar alla de här Octumbas, tror jag de heter faktiskt, inte Goombas som jag sa i förra avsnittet. Och jag är Starbits-miljonär och jag får eld, burning ring of fire, det brinner bomber och granater. Det brinner i munnen! Okej, jag vet inte om... Okej, den här var visst öppnad redan. Så jag får se, jag kanske ska göra något annat. Jag ska kolla en grej här. Om jag åker till den här, för det finns ju två stycken att välja på. Double cheeseburger. Jag är inte säker på om det här är det här stället där man får typ någon hemlig stjärna på, men man kan i alla fall vrida på den gyllene skruven. I hijacked a rainbow and crashed into a pad of gold. Och så kommer det bli jävla massa mynt här som jag tror att man ska samla, för sen så kommer de typ att stiga till skyarna och planeten kommer att krympa. Som kläderna kan göra i tvätten om man tvättar dem på fel gradantal eller tvättar dem för länge eller whatever. Jag är inget tvättproffs, men ändå. Och så bara försvinner den och vi kommer på någon trägrej här. Och det hade visst bara en sån här Goomba. Plocka svamp i skogen. Kantareller! Så har vi en eldblomma här med. Du-du-du-du-du-du-du. I believe I can fly. Bort till stranden, sex on the beach. Jag vet inte om man måste tända de här fackorna kanske. Jag provar. Och så tänder vi den här också. Triple trouble. Och så får vi en isblomma för det. Vilket vi behöver för att få vattnet att kyla av sig lite. Men jag tror att det här vattnet nästan alltid är kallt. För att jag ser inget solljus. Som kommer ner hit och värmer upp det. Ni vet, Super Mario Sunshine! Woohoo! Och vi klättrar upp för den här stolpen med i... Vad fan? Ah! Varför var du tvungen att göra så? Det där var väl himla onödigt. Nu måste jag gå och hämta en ny bara för det. Säg inte att bara inte att jag måste tända de där jävla facklorna igen. För då kommer jag bara bli... Ah! Ah! Hokus pokus filiokus simsalabim och jag dödar dig och tar en ny isblomma. Det är som, det är kallt som isglass. Tyvärr så ser jag ingen glass här dock, men det är väldigt bra när man är förkyld eller nej, förkyld men har ont i halsen. För det aktiverar en viss, eller om det är typ mentol är det som aktiverar en, fan, en viss... receptor i munhålan som känner av kyla. Vaniloid receptorn eller vad den heter nu igen.
Det var sannoliken ett tag sedan man läste fysiologi och det är dags att ta det kallt. Mario måste lugna ner sig och det bara glimrar om honom för att det är så kallt. Det är sannoliken en vacker syn på vintern när man går utomhus och man ser snön och det bara glimrar upp på stången och den blir kall. Och där blir tog våran awesome power-up slut och pilen säger att vi måste gå åt det här hållet. So I just go where the arrow is pointing. Jag försökte hitta på typ någon snyggt sätt att rimma till låten Don't feel like dancing, dancing, men... Eller Don't feel like dancing heter den ju bara egentligen. Och här fick vi en jävla massa slingstars. 5 stycken, precis som 5 prickar. De 5 prickarna på en tärning. Och här så måste vi ha lite skjuts i bubblan. Jag spräcker min lilla bubbla. Men avslöjar aldrig hemligheten att jag har 107 starbits. Och måste klättra ännu mer. Och bli bränd i rumpan. Brännmärkt för livet. Som om jag... Okej. Var kom jag nu? Någonstans. Men det var säkert hit jag skulle, jag antar det i alla fall. Så måste vi dunka ner de här grejen. Och jävlar, nu får jag ta det lugnt här. Nu måste jag ha ett mynt, inte starbits. Jag har absolut ingen lust att dö här nu. Och nu så aktiverar vi den här grejen som skjuter bubblor. Ser lite grann ut som, åh jävlar, flood i Super Mario Sunshine. Woohoo! Och ett mynt, ja tack. Man kan aldrig få för många mynt. 1 mynt, 2 mynt, 3 mynt, 4. Många saker man vill ha är alldeles för dyra. Och där så blev jag electrocuted to the bone. Och här så måste vi, vad fan, vi måste dunka in de här grejerna. Bollarna som rör sig inuti den här grejen. Oh, my balls. You have seen my melon balls. Och åh, vad nära att jag fick in den sista. Kom igen, bara den sista bollen nu, Mario. Det är bara ett par vanliga bollar. Ett par gula bollar. Där jag har fångat en melon i mina pokébollar. Där är den, kom igen. Jag jagar den. Jag jagar dig med blåslampa här och... Vad fan, ska det vara så svårt? Okej, jag tänker bara stå här uppe och... Vad? Jävla rödstrålar. Typ X-rays. Och där, yes, äntligen. Och glaset spräcks. Och vi har våran fruktiga stjärna med massa goda vitaminer. Och ja. Stjärna nummer 83. 59 mynt. Det mesta vi har fått hittills inom banan, tror jag. Och 113 starbits som ger oss 1652. Sweet. Save your game. Yes, please. Och vi kör vidare med nästa. Och vi kan ta en till i Deep Dark. Bara för att jag känner för det. Woohoo! It's me, Mario! Bästa pizza varje dag. Och vi har Guppy and Underground Lake. Så nu kanske det är den där guppyfisken från Seaslide som är här, vem vet. Och det är han. Vi får en liten återträff här efter att ha inte setts på ett par avsnitt nu faktiskt. Och den här gången så är grinden öppen så att vi kan bara hoppa långt, hoppa längt hopp bort till våran underjordiska mytomspunna sjö. Där inte så många har badat utom Mario som har fått sina kläder blöta och torkade många gånger av den här sjön. Oh yeah. Och här har vi några röstlösa ålar, de vet inte riktigt vad de ska ta sig till så att de bara simmar omkring här och hoppas på att de kan få någonting gott att äta. Och där nere så har vi fisken Guppy som sitter och filosoferar eller vad han nu gör.
Han bara glider runt här helt enkelt. Tjena. What? You again? Ja, hoppas att det inte stör dig. You gotta be kidding me. You want to run me out of this lake? You gotta get through all 8 rings. Okej. Okay. Sen är det samma repris här som vi gjorde i C-slide. Om jag bara kunde hitta något skal här så går det här mycket lättare. Där har vi i alla fall våran första ring. Och där har vi nummer 7. Vi räknar ner från 8 här till... Och där har vi ett skal. Det kommer göra det hela så mycket lättare. Här har vi några maneter. Lite flashbacks från Super Mario Bros 3. Och ett mynt, inte fel, eftersom det hjälper oss att få luft. Som gör att mina lungor orkar genomlida det här racet. Och där har vi den fjärde. Jag hade kunnat ta en boost där också. Men jag tror att det här ska gå bra ändå. Påminner mig lite grann om den här stjärnan i Super Mario 64. När man ska simma genom några ringar som en rocka släpper ut. Och boost. Och där har vi den... Sista, kom igen, kom igen. Kan jag simma igenom den från... Ja, det gick ju bra det. Gött. Och vi har våran stjärna. Yay. Så ska vi bara simma till den med vårt gröna skal. Det kommer ut luft från bakändan. Så man kan ju fråga sig vad det där skalet håller på med. Vad är stjärnan nu då? Litet avgasrör typ. Ja, där har vi den i skeppsvraket eller någonting. Så jag ska bara kolla så att... Ja, det är gött. Det spelar in fortfarande. Härligt. Och stjärna nummer 84. Ett mynt. Och 1679 star vi. Och bara för att jag tror att vi kan hinna med en stjärna till så kör vi vidare med nästa. Och går på Deep Dark Galaxy och våran Daredevil Comet. Yahoo! Så nu gäller det att vara extra försiktig och vara rädd om sin kropp när vi har det vita alarmet. Ghost Ship Daredevil Run. Så nu kommer vi att få börja på bossen, vilket är väldigt skönt, så slipper vi gå igenom hela banan igen. Och där har vi Super Mario Sunshine! Woohoo! Jag borde nästan ha någon counter för ofta jag säger det, för det är min punchline och jag säger det typ varje gång jag ser någonting som har med solljus att göra, så jag säger det väldigt mycket. Men nu är det dags att möta trollkarlen igen som avbröt mig i min grymma replik. För att han, ja, i typ förra avsnittet tror jag att det var. Och här är han igen. Med sin, återigen sin röda kula som vi återigen ska försöka spräcka. Jag borde ha en typ en counter för återigen, för jag säger det väldigt mycket också. Men det är gött att säga det för att betona att det är typ någonting som återkommer. Och nu måste vi sikta noga här. Där har vi honom. Och där, smaka på den. Huh? Hur kändes det där? Nu blir du skalad banan. Och får i dig massa vitamin B6. Och när det där blir nästan som en celldelning när han kastar sådana där eldbollar. För de delar sig i två. Och skal, ja tack. Frågan är bara vad han ska dyka upp nu. Och det var lite väl close up du. Och nu så kommer han att ta sina två medhjälpare till hjälp här igen. Så nu måste vi... Jag ska inte säga återigen där så jag inte tjatar ut ordet. Men vi måste ännu en gång kan jag säga nu klättra upp hit till toppen. Vi siktar mot toppen så högt vi kan nå. Och där så ska jag bara försöka sikta in mig på honom här utan att de stör mig. Och fan, jag missade med en hårsmån där. Och där dör du. Och där var nära att jag dog. Och så bara dödade vi honom. Och så väntar jag på att du ska kasta ditt gröna skal. Det vore awesome om jag kunde klara det här på första försöket. Ser onekligen bra ut än så länge i alla fall. Och där! Och han behöver nog... Ja, han behöver en träff till. Men tack i alla fall för dina starbits. Du har i alla fall någon form av hjärta i din kropp. Åh, celldelning! Jag vill inte ha celldelning utan jag vill ha mitt skal. Mitt bananskal. Ja, tack! Och var kommer det hamna nu? Inte så där jävla nära. Jag vill inte ha så intimt. Och fan också. Och så kommer de tillbaka. And by the blink of an eye and it's back.
du. Och där att han kastar sin trollformel där. Och, men vi har ju det här under kontroll, känns det som. Och nej, inte den där jävla dumma trollformen. Det här är så nerve-wracking just nu. Och där kommer skalet, ja tack. Och det hade jag i och för sig kunnat kasta det på honom. En där, jajamän. Inga problem. Gubben med sitt gröna läppstift försvinner. Och vi har våran stjärna. Jag hade inte tänkt på innan att han hade grönt läppstift. Men våran stjärna i alla fall i våran Daredevil run. Och stjärna nummer 85. Jag avslutar avsnittet här, så ses vi i nästa avsnitt av Super Mario Galaxy. Om ni gillar den här videon så kan ni bevisa det genom att ge mig en tumme upp, lämna gärna en kommentar och prenumerera. Så ses vi. Ha det gött allihopa, hejdå!